Jag var inlåst på rätt psyk, kände mig inte sjuk. Tyckte de andra var sjuka, för jag har aldrig hört röster. Så jag bestämde mig för att avvika. Avvek, var ute, var borta. Hade det bra i början under avvikningen, bodde i lägenhet, levde som fri människa, lagade min mat och liknande. Och en dag tog pengarna slut, behövde impulsivt och snabbt skaffa nya pengar. Och då bestämde jag mig för att utföra rån. Som jag gjorde en gång, det gick sådär, fick ingen stor summa, så jag hade inte råd för en till månads hyra. Då blev det den andra, som nu hände på Joakim Forsberg. Då gick det till så här att jag sprang fram med kniven. Planen var att få pengarna, försvinna därifrån, inte skada någon. Men då det blev motstånd, flyktförsök, och jag var desperat efter pengar för att kunna äta mat. Jag var hungrig också. Och irriterad och arg på grund av det första misslyckade, så har det spelat in och gjort så att jag använde den våld som jag använt övervåld. Men innan jag högg han så sa jag: gör som jag säger, annars kommer jag använda kniven. Och då fortsatte han och han lyssnade inte. Och det hade redan gått en tid. Jag hade cirkulerat runt där i cirka 10 minuter, säg, eller 15. Så att när jag sa så kändes det som jag hade lite tid kvar. För att någon kom ingripa när som helst. Så att jag var inte bara irriterad och arg, jag var stressad också. Så att när han inte lyssnade, så att säga, det var då jag minns att jag högg han 2 gånger. Siktade inte på något speciellt ställe. Jag är 190 lång, han var 175 om jag minns rätt. Så att jag har siktat rakt fram, som skulle kunna vara magen eller låren. Men att döda han har aldrig varit syftet.